måste jag ha delat den. I'm the only one.
Thank you.
You can buy on the this thing also. Thank you.
Skosnöre har gått upp. Björn. Thank you.
Thank you.
Han är lite lång och lång på sin vecka. Jag gick in när jag ändrade kroppen. Nu borde vi gå förbi